Hej, jag heter Asa. Jag ska önska dig välkommen till detta videoklippet. Här är för att visa hur man i Word version 2 kan sammanlukna två dokument. Det är så lätt att hvis du till döms görs ett dokument så sända till en startsfälla som heter några rättingar och då du ska söka kvar i han eller hon heter rättingarna så kan du sammanlukna ett upprunna dokument vi hans eller hennes dokument. Och vi får bara gångt. Jag har två dokumenter här på det ena är att skriva 1 och det här har några iveskriv som är 1 och 2 och så framvis. Och så har vi faktiskt ett annat dokument som heter eisen har några iveskrifter men här heter iveskrifterna kallar jag detta är en iveskrift vi typ för 1 och 2 och så framvis. Och det här dokumentet är skrivet 2. Så nu får jag sammanlukna dessa båda dokumenten och jag får ivra skiljeblad som heter GNMC. Och här i till högre här har vi en funktion som heter sammanligning. Sammanlukna, jag klickar henne. Och här får jag så möjlighet att välja mig de två dokumenten som jag ska sammanlukna. Så jag får att öppna. Och jag får att välja skriva 1 här. Öppna. Och så får jag välja skriva 2 här på 1. Och nu har vi så valt 2 skriv som jag ska sammanlukna och så okej. Så sitter så här på vad är brott. Jag sitter på en vägen att iveskrift 1 är blivit till iveskrift 2. Det ser kollegan som här alltså görs några brötningar. Och jag kan så acceptera brötningarna vi är färdig upp här på 1. Accepter. Så hoppar han så nästa iver till nästa brötningarna. Och jag accepterar bara om man efter. Jag kan så avvisa isna. Men det som för en väljer så acceptera. Så har vi ett nytt dokument som är brott till akkurat som kollegans eller startfällen är gjort. Men du kan som sagt eisen avvisa sommarbrötningar. Det är inte alltid att startfällen är rätt i ödlan. Det var det. Tack för det.